Sheriffen, ska du ha en liten show för oss på salongen sen? Ja, salongen? Jag är lite blyg. Så. Hur berättar ditt hus? Wow, alltså det här, men... Kraftan, har du börjat på mitt hus? Ja, precis. Jag har börjat... Var är vårat hus då? Men du, grejen är... Vänta, okej. Ska vi fira på det? Ja, ni hade ju ett hus. Så, nej. Ni hade ju ett hus, men de hade inget hus. Nej, ni hade faktiskt inget hus. Kan man? Ja. Jag måste få gå och pinka i fred kanske. Lite snabbt. Det finns ett toalett inne på saloonen. Ja, men vänta, jag vill gärna. Ja, det finns ett toalett på saloonen. Men nu har jag varit borta länge. Jag har inte fått pissa på en kaktus på flera år. Ja, om jag smyger bort lite sällskap kan jag ta. Jag måste visa hur man slänger fram baguetten. Man vill ju inte få en tagg i baguetten. Ja, det hade sidigt. Jag ska hålla i den, eller jag ska... Jag behöver två extra. Vad är det för skriffer vi har i staden? Vad ska du ha med en baguette? Fest? Ja, nej, men Marcus, jag har en fråga till dig faktiskt. Ja. Vad är det för hus som är precis, alltså länkat här med salonen? Vad är det här? Ja, nej, det är inget hus där. Va? Vad är det här då? Ja, det är inget hus här. Vad är det här för något? Vad är det här? Är det dansgolv? Är det Marcus nu? Oj, det är baldans. Så jag kan claima det här huset liksom. Nej, man verkar inte alls. Okej, då ni kom på mig, det står ett hus här. Kraftan, vad är detta för hus? Jag vet inte, var du som beställde det. Vad fan? Nej, men det här ska vara en dojo och shooting range samtidigt. Så man ska kunna stå här nere och öva sin pilbåge och sånt här. Pilbåge. Och så kommer vi kunna fightas också, så vi kan dra fram våra. Vad fan är det? Okej, en ben och ben. Vi fightas med ben. Så det är som en duellarena liksom. Ja, eller med akta bakom dig. Akta bakom. Vi har en duellist i arenan. Åh jävlar. Ja, kolla, exakt så där ska det gå till. Nej. Nej, men jag tänkte att det hade passat bra att ha detta liksom bredvid. Nu kommer han upp det då. Det vet jag inte själv, för att jag har inte hört med kraften. Hur fan kommer han upp till övervården? Fan, du... Kom. Fan, du är livsfarligt. Stäng dörrarna. Okej. Jag kommer upp till övervåningen. Nej. Är ni där nere? Jävlar, är det här VIP-section? Nej, det här är VIP. Hur fan kom du dit upp? Tja! Jävlar. Är du mästarens mästare? Jag älskar att man kan liksom spektata både matchen och de som sover. Vänta, kan man klättra in där till någon som sover? Ja, men gå inte in till mig! Ja, det är klart det går det. Fan, fyra, det här är ju lite många alternativ. Och så rakt in i salongen. Vad är Hubbe? Just det, Kantor. Ja. Jag har ett hus att visa dig också. Ja, just det. Det är så här, Batta, har du ditt kasino. Wow. Ja. Jag har inte byggt det så mycket insida, för jag tänkte att det kanske du ska göra som att det är ditt kasino. Men ja. Du går in här. Vad är det här för någonting du? Jävlar, fan vad coolt. Kraften, jag ska bara på toan lite snart. Jag kommer snart. Jag är så excited för huset. Ja, han ska också hålla baguetten i. Oh, vad obehagligt. Det är en sån stor yta. Jäklar vad rymligt det var här alltså. Ja, man kan dansa och hoppa i högt som helst. Han säger att han ska ha ett kasino. Du kan ta baler här. Va? Nej, jag tror faktiskt det är en bal han ska ha här. En balhall. Men det här, alltså det här, kraften här ser ju skitbra ut. Hur mycket ska du ha för det här? Jag tror vi sa typ... 4 rent guld först, men jag tror kanske jag behöver ta lite mer än det. Vilket mer än så? Vad säger som 6 rent guld? 6 rent guld?
Ja. Du tänk så här, grävningen. Jag gick nästan igenom två hela guld, rent guld pickaxes. Ja, oh, är det? Ja, oh, okej. Okay. Ja, okej okay då. Här. Men kommer du fixa balkongerna då? På ja. Höger och vänster sida då? Absolut, det, ah, det, det ingår ju precis. Okej, okay, nice. Ah, ja, men då så. Då fick du alla pengar som jag tjänade på den där andra världen grejen. Damn. Och sen här uppe är VIP-section då, eller? Mm-hmm. Mm-hmm. Fan, du borde ha så att det liksom går som en väg ut här vid, typ. Ja, exakt. Det var det jag sa till Kraftan nyss också. Han ska fixa det. Så att det är en väg där och en väg på den sidan också. Nice. I like it. Yeah. Mm-hmm. Very nice. Very nice. Yes. Och så, by the way, jag tror Lind dödade Hibs. Ja, redan. Ja. Han har precis kommit tillbaka till stan. Ja, men vi slängde en sån brygd på honom. Okay. Han kommer tillbaka fan direkt igen. Men jag vet inte om vi ska spara in han eller om vi ska... Vad är woob? Wood. Wood. Okej, okay, jag skulle vilja köpa lite woob. Vad är plankis plankor? Här säljs skit. Och jag vet inte hur vi får tag på fler. Såna här brygder. Eller vad det är. Men... glasflaskor med rosa. Grottan, så det kanske har med den här portalen att göra. Så hur kan vi få tag på fler? Det är väl bara you. Ska vi gå och fråga? För jag antar att folk kommer dö ännu mer. Ja. Det är inte så att vi hade kunnat göra ett brygdlabb och försöka forska fram det där. Eller går, tror ni bara att vi kan hitta den? Alltså jag hittade ju... Vad fan var det för något? Här. Alla den här. Ja. Oh, den hittade alltså, jag var, på mina äventyr. Är det mycket folk här? Nej, ingen här. Ingen hemma. Ingen hemma. Vänta. Jag har något att säga till alla. Om den här graffitin fortsätter med mormor och morfar så kommer vi banna den i staden. Var det inte va? Grisen? Hon har gått in i mitt hus konstant hela tiden och ändrat min gris till en mormor och morfar. Om det fortsätter så kommer vi banna mormor och morfar från staden. Men vadå, bara för att något, någon har gett ett jävla rötägg betyder det inte att du behöver banna mormor och morfar. Det är ju över hela staden. Vänta, katten. Jo, kollektiv bestraffning. Ja, kollektiv bestraffning. Ja, det är för dålig av dem. Kollektiv bestraffning. Ni får inte min röst nästa år. Man röstar inte. Men du har ju inte rösträtt, det kommer ju fram till dag ett. Va? Ja, nej, ni, säger, ni säger alltså att vi bannar en graffiti som är den omgjorda graffitin från den som blev rundklistrad i staden. Riz, jag vet att det är du som graffiterar. Jag? Överallt. Ja, jag vet att det är du. Jag har inte gjort den enda graffiti förutom den som öppnat hus. Jag har 100% bevis för att spärra in det nu, men om det fortsätter så kommer jag ta fast dig. Mig? Och tänk bara så här, det är tack för dig som staden bestraffas. Men vadå, om du vet det här, kan du inte bara fängsla honom då och inte bestraffa hela staden? Ja, kolla, frihet för mormor och morfar. Kolla, så här. Jag är 90% säker på att det är ris. Det finns, så du tänker bestraffa hela staden istället för att ta den som är 90% skyldig? Jag har skyld på ris, då. Men den får vi gå fram. Han vill att vi andra staden ska skylla på dig, bara för att han själv inte orkar. Wow. Nej, lite sus. Min hjärna exploderar. Ja, i alla fall. Jag hittar den. Och den här ser typ ut som den där. Och jag kan sätta i dem. Ja, det är jag hinner inte se vad det är. Men jag har inte bara så här flaskor där. Det ser ut som någon annan flaska. Det ser ut som alltså, den där hemliga saken som ingen fick veta om. Som var ja, i Kantos hus. Eller om vi typ... i deras hus. Borgmästarens hus. Och den här till vänster. Det vet jag inte heller vad det är för någonting. Men... det är som det brinner. Eller alltså det, ja, det ser ut som det brinner typ. Kan man sätta en eld? Kan man ha eld i brinnande form? Har du eld i fickan? Det här trähus, jag vill gärna ha massa eld i huset. Du, men vi testar tända eld på den så kanske någonting händer. Nej. Är det någon som har sån här tändstål? Nej. Vi kan kolla vad som händer om vi tänder den. Ja. Marcus? Du har inget tändstål för dig. Det är värt ett test. Nej, jag har inget tändstål. Nej, sluta nu Marre. Men, vad fan?
Bara för att den gamla invånaren bara... Fan, du kan testa det. Du kan testa. Någon som vill köpa tändstål. Högsta bud får den. En guld. Kan vi få en guld? Du får en kål. Hemsan en gång på promenad. Ja, där har vi. Kraftan! Hej! Har du sett han den här rismänniskan någonstans? Vi är på jakt efter honom. Eller vi letar efter honom. Eller så. Ja. Dumt. Antingen så kanske han är i salonen eller så kanske han är hemma hos sig. Okej. Okay. Vi får se. För det stämmer att han har olagliga kossor hemma hos sig, va? Han är kosköter utan kor, säger han. Koskötare utan kor. Hur okej. Okay. Funkar det? Eller koslaktare, jag kommer inte ihåg vad. Men någonting, ko, någonting utan kor, där igen. Ja, det var. Hallå, rismänniskan. Rismannen. Vänta, jag ska bara deala här. Tack. Ja. Tjena. Välkommen till mitt tal. Du ville prata. Jag har en liten fågel som har viskat till mig att du är en koskötare med kor. Utan kor. Okej, hur funkar det? Vi skulle gärna vilja skinnflå en av dina kor. Om det går bra. Jag har inga kor, men jag har skinn. Vad ska det användas till? Du kan berätta. Ser du mina snygga brallor? Mm-hmm. Partnern här vill ha likadana. Ah, snabba brallor. Ja, men det fixar vi. Snabba brallor. Det var inte vi läder för en bok. Okej. Nej. Det är lugnt, det är lugnt. Men vi har ångrat oss byxor. Okej. Så bara lädret blir bra, tack. Är det bara du? En fin liten fråga här. Ja. Är de, eller vi, mer lustiga? Vilka brals är det där? Det har väl hållit likt. Jag har inte ens tänkt på det. Det är en bra fråga faktiskt. Ja, för jag vet inte hur du tycker med allt det här. Det är jättebra. De två är lite skumma. Det är lädret vi vill. Alltså, jag är helt förvirrad från den här dagen. Så jag vill se ut själv. Jag väntar bara på min kompis här. Har du något att göra? Jag har ingenting att göra, så jag står kvar. Ja, men då får du hänga med oss. Hallå. Ja, just det. Kanske jag behöver tre. Jag ska skaffa grejer. Följ med. Ja, visst. Många led. Vi ska dra ner till den där andra världen. Jag följer inte med. Jag var så nära på att dö flera gånger på grund av människor. Jag är livrädd för det istället. Tänker jag aldrig. Två läder tror jag skulle räcka faktiskt. Va? För att bygga ihop ett par. De tar sig byxorna. Vilka? De där är det. Okej, jag kan nog ge dig ett svar redan nu, Lind. De är konstiga, de är konstiga. Vänta, vi kan kolla i fönstret. Andra byxor. Två stycken. Ja. Två mynt. Okej. Okej, perfekt. Det är en bra deal. All right. Nu är vi redo att sätta våran plan i verket. Eller jag menar, nu ska vi bygga en byxor. Kom här. Ja. Nice. Byxa till. Tack så mycket. Tackar. Är det färdigt? Salonen. Kom. Ja. Plan? Varför tog de av sig byxorna? Det behöver vi inte prata om. Expedition var det. Ja, men precis. Mm. Hej. Ja, fan, vad så kaktusar utanför ditt hem. Ja, men det. Vadå, vilka kommer följa med annars, på det? Annars ser man. Okej. Vad ville ni hänga med på vår expedition? Jag ville inte följa med. Jag var jättenära på det. Det är jätteläskigt. Jag kan inte göra någon nytta. Jag har inget problem. Jag kan ge ett spa. Men du kan fixa ett så här varmt spa efter vi varit i det där varma stället. Så kan vi så här komma tillbaka till värmen när vi kommer hit. Ja, vi får hoppas att det är färdigt i stor. Ja, bra. Det är jättebra. Hej då. Jag fixar det. Ja, tack. Men vilka får ni med till expeditionen? Det är bara vi tre än så länge. Vi skulle kunna fråga fler. Lycka till. Jag vill inte fråga om den där gröna typen. Men någon annan kan vi ta.
Jag borde egentligen bara sticka in och bara bygga lite byxor. Ja, men. Ja, alla ska ha byxor. Vad är det ingen som har fixat byxor i den här staden? Wait, går in på baksidan? Hallå, vänta, vad är det? Ja. Här har du ett fint hus. Och så har du alla dina grejer utanför. Jag har inte flyttat in här för alla vill att jag ska bygga så. Alltså. Ja fan, bygg mer. Här är du, Krafta, du som kan bygga och sånt. Nej, jag skämtar. Okay. Nu kör vi. Bygg ett par byxor. Du har såhär mardrömmar så fort någon säger att de vill ha ett bygge. Du bara, nej, jag kan inte bygga. Jag har stannat uppe hela natten bara för att bygga kasinot, Marcus hus och Hubbes hus. Får väl göra en... Oj, jag har dem här på fel siffror. Där är jag fel fickor, menar jag. Jag ska bara placera ut den här så att vi har kvar dem. Nej, jag puttar inte i dig. Bebisen. Finns det en bebis? Det är en arg bebis här i luften. Den där som gråter. Oh shit, vad den skriker! Ja, snyggt. Den droppar något. Krut! Nice. Inte så konstigt eftersom att det är det som åker mot oss sprängs. Ja. Jag tänker lite okay. Så. Jag tror nästan den här vägen är bäst. Alltså att man går dit då. Alltså grejen är att vi har tagit oss dit, dit och dit innan. Ja, så jag tänker mig runt hit då. Ja. Typ. Ja. Men det är en stor lavapöl här vi måste runt liksom. Ah, true. Så det wait, vi kan lättast. Vi inte ta oss upp här? Kanske vi kan. Jo! Nej, nu kommer vi till sånt där ställe. Det där är ju sånt område också. Akta lavan. Den kommer flytta på sig så fort du bygger. Så. Jag tror lättast är bara att... Medan han gör det så går jag vidare. Ja, vi fortsätter. Ja. Skynda dig. Snabbare. Jag är snabb. Oh, ta i år. Och så missar du. Så slö. Hallå. Och så missar du att kliva rätt. Nej, inte mitt fel. Jag är ju här redan. Aha, kom nu, varför är du så sörliga för? Hallå. Hallå. Ja, det är de här. Igen. Ja, där. Okej. Han sköt ner vägen. Hej då, Lexi. Oj, det fick en pistol. Det var ju en hög kaliber. Jag har slag 2 och kraft 3. Hej, kraftan. Hej. Jag har dejt fast 3 stycken. 3 stycken kraftan, du. Ja, det förklarar alltid så mycket kraft. Ja. Det här känns risky. Tänk på det till mig. Det är jäkel. Och så gör jag sådär. Gud, du måste stanna. Olagligt att stanna där. Jag kan ju ärligt säga att jag kommer inte åka tillbaka. Så jag litar på er. Ja, var det du som hade en bra lokalsinne? Det var jag. Det var du, okej. Okay. Jag brukar ljuga för mig själv om mitt lokalsinne. Här har vi vägen. Vi får bara markera den. Kom. Jag tror jag ser någonting här borta. Wait, gör du? Det är något. Vad säger du? Där ser jag en pelare av något annat bygge. Gör du? Ja. Är jag blind? Det är jag också! Hey! Är jag blind? Ja, det är precis jag tror att vissa man ser. Har lite sämre syn än andra. Ja, där ser jag. Först... Såna där. Ja. Se min one-hittar dem. One-hittar dem. Ja. Var det där? Det ser ut som någon sån här stol med någon sån här... En stol? Ja, men den där. Oh.
Det ser ut som någon sån här kungarstol eller något. Ska vi ta oss upp på den? Ska vi se att vi kollar in den. Den kanske är, finns någon skatter eller något där. Jag ska. Där. Man kan ta sig upp. Det här är ju större än det andra stället. Oh, okej. Okay. Wait. Oh shit, vad skjuter. Skjuter eld! Eld låter bra, eld låter bra. Ja, eld! Brandstav. Brännstav. Oh. Kan man göra något med den? Kolla på den. Vänta. Tror inte vi ska stå där. Mm. När det inte faller upp så lite nära den där, tror jag. Kan man crafta den med något? Oh, man kan crafta den! Oh. Gissa vad den gör! Oh. Oh. Eld i handform! Brännpulver. Här har du en brännpulver. Nice. Det var det som behövdes varför. Ja, men det, ey, oh. Vi kan ju skaffa fler sådana här. Oh. Okej, okay, bra. Aj, brinn. Aj. Brinn inte upp. Jag tror vi måste bygga en låda här. Jag såg att det finns ett tillställe där en sån här grej finns. Finns det? Oh! Här borta. Okej. Han rabblade dog. Ej. Oh. Jag kan ju samtidigt ta ihjäl de här. Ja. Nice. Oh. Oh, bakom dig. Oh. Hej, fick en stav. Fan, jag bröd ju nästan ihjäl. Ni lämnar mig ju helt ensamma. Förlåt. Ja, det är en till där. Döda den. Så. Fan, den här var ju ingrävd. Det är mycket bättre. Ja. Men jag tycker ändå vi gräver ut området tänker, så kanske det är lättare att... Oh, vänta, här är en till. Kan vi inte bara ta båda? Jo, kan... Jo... Om någon är till... Hej! Akta, backa. Red. Så fort du börjar brinna så måste vi springa iväg, för annars finns det chans att man brinner ihjäl. Ja. Yes. När det ändå är så varmt här nere så brinner man säkert extra länge. Mm. Jo, skulle inte förvåna mig. Finat. Ja. Ja, vad ska du göra efter jobbet då? Små tröttande. Ja, men ändå. Ja, så hur är vädret då? Det. Jag vet inte. Det är rött. Nu börjar bli läggdags. Jag känner inte riktigt för att fortsätta med just det. Nej. Nej, men vi... Ja, nej, men perfekt. Så får vi säga godnatt till varandra. Ja. Jag tar det här hörnet. Nej, jag tar det här hörnet. Nej, jag kan ta det här. Så. Du kommer så här gå ut eller så här gå och ställa dig i ett hörn. Ja, godnatt på er. Yes, godnatt. Godnatt.